Vi är ett gäng som tänker köra Eagle Rally som sker torsdagen den 29 maj. Vi som planerar att delta är Mikael, Rickard, han och jag. Vi möts upp på Eagle Rallys klubbkåp, går in och betalar anmälningsavgiften. Vi får ut en karta som visar var de olika stationerna ligger. Utanför möter vi Johan och Evis som hakar på vår grupp. Vi planerar vår resväg till första stationen som ligger i Nitta utanför Fristad. Sedan går vi bort till motorcyklarna och gör oss i ordning. Vi startar i Eagle Rallys klubbhus. Från klubbhuset kör vi ner till Virädsrondellen, över mot vägen till andra sidan mot Sjömark. Vi svänger höger i Sjömarken mot Backabo. I Backabo svänger vi höger mot Sandhult. I Sandhult passerar vi Raggarköket. Vi fortsätter från Sandhult mot Bredarer, sedan in till Frista. Vid Frista kyrka svänger vi vänster mot Vänga. Det är en trevlig och krokig asfaltväg. Sedan kommer vi fram till olycksplatsen. Jag möts av en silverfärgad kombi som kör mitt i den smala vägen. Då inser jag att jag kommer att krocka med bilen. Jag rätar upp min motorcykel och kör ut i skogen. Nu ser vi en kortfilm från olycksplatsen som min vän Hanno har filmat. Vi kan se spåren ner i slänten som min HD har skapat. Vi får se flera av personerna som var med vid olyckan. Ni ser träden som min HD krockade med, men jag passerade emellan. Det tog bara 12 minuter för Frista brandmän att komma till plats och bara på 20 minuter för ambulansen komma till plats från Borås. Stort tack till mina kära vänner som agerade snabbt, tog hand om mig och ringde 112. Stort tack till Frista brandmän och ambulanspersonalen som skötte sitt jobb galant, men framförallt stort tack till Gud som beskyddar mig från döden. Det är bara Guds beskydd som gör att jag missade bilen, missade farträcket och flög emellan träden. När vi har kört en bit på vägen som leder mot Vänga kommer vi ner för en lång småkurvig väg. Jag kör först och försöker hela tiden titta långt fram för att se om det kommer någon bil eller om det finns några andra hinder. Jag kan inte se någonting, så vi fortsätter köra i cirka 80 km/h och inte mycket fortare än så. Så kommer en liten skarpare kurva åt höger, så jag bromsar in för den första kurvan. Och sedan tänkte jag att jag skulle lägga mig lite mot mitten inför nästa vänsterkurva och börja luta min motorcykel för att kunna ta kurvan. Men när jag lagt ner för att ta kurvan så märker jag i ögonvrån att det kommer en vit bil väldigt fort som kör i båda filerna. Och vad jag kan se så är det en kombi av något slag. När jag ser bilen i ögonvrån så blir det automatisk reaktion att rätta upp cykeln för att den är i min fil och jag vill inte krocka med bilen. När jag har rättat ut cykeln märker jag att jag inte är långt kvar till vägkanten utan är max en meter. Då inser jag att jag inte kommer kunna ta kurvan längre. I detta läget väljer jag att bromsa så mycket som möjligt innan jag kör rakt ut i skogen. När jag väl kör över kanten till slänten ner till skogen är min första känsla inte nu igen. En reaktion till min första MC-olycka. Helt plötsligt kränger MC:n till, kastar av mig. Förmodligen har framhjulet kört in i en sten. Jag flyger runt och runt. Det känns som att jag är i en torktumlare. Helt plötsligt ligger jag på marken, som om någon har tagit mig i luften och bara lagt ner mig där mellan alla träd och stenar. Jag ligger där i några sekunder och nu känner smärtan i axlarna och benen. Min första tanke som dyker upp i det här tillfället är: Gud, om du hjälper mig härifrån ska jag aldrig mer köra motorcykel. Men bara några sekunder senare säger jag till Gud: jag vet inte om jag kommer att kunna hålla det löftet om att köra MC igen. Det tar max 3-4 minuter och sedan är både Rickard och Johan framme vid mig. De säger till mig att jag ska ligga still. Rickard låg direkt bakom mig. Han såg allt som hände. Han såg mig flyga som en propeller ner i slänten mot alla träd. Både Johan och Rickard måste ju i princip ha kastat sig av motorcyklarna och flyger ner för slänten. Och båda två försöker prata med mig för att se hur mitt status är. Om jag har varit vaken hela tiden eller om jag har tuppat av. Jag ber dem vid flera tillfällen att rätta ut mina ben för jag har ont i benen. De säger till mig att de vill inte göra det eftersom mina benpipor sticker ut.
Men efter fjärde gången som jag sagt till dem att de måste rätta ut benen efter de ligger så dåligt och jag har mycket ont på grund av detta. Jag tar det försiktigt och rätar ut mina ben och stor del av min smärta försvinner, speciellt i min vänsterben. Medan jag ligger där pratar vi om allt möjligt och Rickard slänger ur sig ett skämt. Bara så du vet finns det bättre och billigare sätt än att använda en Harley som en jordfräs. Alla mina medåkare har tagit olika roller för att göra allt så bra som möjligt. Rickard och Johan var nere vid mig och hjälpte till. Han hade direkt ringt 112. Mikael och Evis kollade vägen så att ingen annan skulle köra på alla som var på plats. Och även att kunna signalera till räddningstjänsten när de kom. Frista brandmän kom till plats. Efter en snabb statuskontroll med mig och alla inblandade började de klippa upp mina mc-kläder för att underlätta för ambulanspersonalen. Och även såg jag ner grenar som var i väg för transporten av mig upp till vägen. När ambulanspersonalen var på plats klippte de av resten av kläderna som kunde vara i vägen och tog även av mig hjälmen och säkrade min nacke. Jag började förbereda för att lyfta mig till båren så att jag skulle kunna bäras upp från skogen. När jag började lyfta mig till båren fick jag väldigt ont och ambulanspersonen började be om ursäkt för detta. Jag sa, jag behöver inte be om ursäkt för att ni gör ett jobb. Jag måste härifrån hur ont det än gör. Så jag bar dem upp mig till ambulansen och nu började min färd mot SÄS Borås lasarett. De 30-40 minuterna där nere i diket har varit något utav det värsta tiden i mitt liv. Den fruktansvärda värken och vetskapen av vilken lång, jobbig process det här kommer att bli. Väl inne i ambulansen hör jag en utav ambulanspersonerna ringa i telefon till akutmottagningen. De meddelar att jag kommer vara framme cirka 12:05 estimated time. Vi kör en stund och de diskuterar sinsemellan flera olika saker och emellanåt frågar de mig hur det är med mig, om jag är medvetande. Vid ett tillfälle sneglar jag upp mot klockan som är vid taket snett ovanför mig. Jag ser att den är 12:02. Då säger jag till ambulanspersonen, då är vi framme om 3 minuter. Då skrattar det till. Ja, du är verkligen med. Följer situationen inte dåligt i ditt skick. Att förstå, läsa av allt. Så nedsövd och så mycket smärta. Vi anländer inte 12:05 som var sagt utan 12:04. Lite tidigare än man hade beräknat. Personalen får mig ur ambulansen och in i akutmottagningen. Resultatet av denna olycksdagen är 14 frakturer med ett litet hål i lungan. I nästa avsnitt kommer vi gå in lite mer i detalj om alla frakturer. Jag vet att Gud har beskyddat mig hela resan. Mina vänner från Huskvarna fick några veckor innan olyckan till sig från Gud att be extra mycket för mig. Förbön från väldigt många människor i olika länder har varit en styrka och stöttning för mig. Flera av dessa känner jag inte, men ändå har man burit mig i bön under hela resan. Jag är tacksam till alla bikerklubbar som har stöttat mig på olika sätt. Tacksam till alla som har besökt mig. Flera av er har kommit många gånger. Jag har tagit med er i mat, godis och dricka när jag tröttnat på sjukhusmaten under de 5 månader jag låg inne. Tacksam till min familj och speciellt min fru som har fått bära en stor börda, ändå hela tiden varit vid min sida. All ära och tacksamhet till Gud